Jag heter Alvar Holmgren och jag hejar på Kopparbergs Göteborg. Det är kul att gå till matcherna för att man får titta på fotboll och få upplevan att se på dem. Oj! Oj! Pippo. Jag bara gillar henne. Ja, egentligen heter hon Filippa Kurmark. Okej, när började du spela fotboll och var? Jag började spela fotboll när jag var 5 år gammal i Eksjöns IF tillsammans med pojkar. Några tips till mig om fotbollen? Jag tror det är viktigt att man tycker fotboll är jätteroligt och att man tränar mycket och kollar på fotboll. Bra tryck! Grattis till första landskampen och ditt första landskapsmål. Tack! Hur kändes det? Det kändes jätteroligt. Det är klart det var en kväll att minnas tillbaka till. Så det var väldigt roligt. Du är tuffast i Göteborg. Har du alltid spelat med tuffa tag? Jag gillar fysiskt spel, det gör jag. Som jag sa tidigare har jag spelat med pojkar. Så det var viktigt för mig att våga ta för mig mycket både i närkampsspelet och allt runt omkring också. Sen lite andra frågor. Hur många tatueringar har du? Ja, jag har ju hela armen och det får nog räcka så, för min mamma blir inte riktigt glad när jag kommer hem med en ny tatuering. Mm. Hur gammal är Billy och gillar han också fotboll? Billy är 5 år och jag tror inte han gillar fotboll så mycket, för han brukar ju sova på våra matcher, så jag tror inte han är så intresserad. Dribbla mig då!